Det blir gästartist. Så nu ska vi köra Jabba, och Jalal kanske vill vara med och smälla lite på trummorna. Ja. Jabba. En stor applåd till Jalal och Hakim. Jalal som har världen, Sveriges bästa musikställe faktiskt. Nijas. Nästa gång vi är här får ni gärna ta med instrumenten med er, så kan ni gå upp och sjunga och spela med oss. Vi välkomnar alla. Alla som älskar musik. Jag kanske ska berätta lite var jag kommer ifrån. Jag är från Irak. Jag är kaldéer, alltså kristen katolik från Irak. Och idag så vet ni att de mår väldigt inte så bra just nu.